Dual D Gaming Extra. Ja, hej hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen som hade något i halsen och Fallout Shelter. Tammy King, kan du något egentligen förutom lack? Egentligen inte. Styrke eller perception? Ja, ah, completed. Tack så mycket. Har vi något kul där nå? Oh, ny pet. Och vi vill nästan ha Deathclaw som attackerar oss. Okej, okay, då var vi igång. Nytt vapen, tack så mycket. Smask. Levlar upp alla. Du är maxad här på Athletics. Då gör vi så här. Smack på dig. Och sen tar vi och lämnar in hunden. Och ger till dig, för den gjorde training time. Mindre. Målet är ju för att alla ska vara maxade liksom. Sen de som är ute och springer, de ska vara maxade i alla stats i princip. För att få dem så mest effektiva som möjligt. Hade vi något kul här? 68, den kan vi ta bort. Den tar vi bort. Den tar vi bort. Den tar vi bort. Den där gör vi sådär med. Yes. Tack så mycket. Ja, vi delar till så vi kan bygga nya vapen. Nu ska vi se, då har vi gjort en Rusty Plasma Rifle här som ger 70 damage. Nu ska vi se, har inte du en dåligare grej här? Jo, då sitter det på där. Och sen så hade du en sån där som är 13-15. Då är vi den 14-17, varsågod. Tackar. Och sen uppgraderar vi dig då. Som hade 13-15, varsågod. Uppgraderar vi dig som hade 10-14. 13 känns bättre. Du hade 10-14 känns bättre. Och sen så ger vi dig då en på 10. Så, det var den våningen. Går vi ner en våning. Smask 68, 70-10. Det är väl en 7a. 68. Okej. Okay. Oj. Då är vi nästa rum här. Och det är så här det hela tiden bara för att se till så att de har så bra vapen som möjligt. 67a. 68. 68. 59. Ja, det får du ge. Smask på dig. Och sen går vi hit. 67. Vad svårt. Tackar, tackar. Kan ju vara så att det ligger en som bara har en. Ja, det ser där ja. 68, varsågod. Så uppgraderar vi damage på så många som vi bara kan. Så där och det var en 7. Det säger jag. Smask på dig du. Hej, välkomna åter. Smask på er. Såg att vi fick ett bra vapen igen. Men vi skickar ut er på direkten så vi slipper tänka så mycket på det. Ni håller på där och ni är framme om 2 timmar. Vi kan ju speeda upp den så vi har något att göra. Level 20, level 15, level 20. Vi kör väl Whack-a-Mole då. Jobb. Coffee break. Fick trött. Varsågod. Måste vi ha en sån där 32 med oss eller? Så. Alla måste ha 32 år med sig för att få göra den där. Back. Nej. Den vill vi inte göra just nu. Recover the weapons låter i så fall roligare. Så. Och du ska inte ha den utan du ska ha din sån där. Varsågod. Ni får med er 10 stycken stimpacks och 10 stycken rads. Varsågod. Start quest. Kör igång. Mole rat attack. Okej. Döda dem bara. Bap. Vad lite el jag har tydligen. Vad är detta? Tycker ni borde vara något mer effektiva här nu. Vi ska sätta en på att... Gud vad ni tar stryk då. Är ni jättelåglevelade i och för sig? Du då? Hur mår du? Du mår det sådär. Så. Okej. Hej. Sorry Tammy, vi har glömt dig. Välkommen in. Har du fått ett nytt rum också? Trevligt. Nu ska vi se. Du har duktig styrka perception. Hur ser det ut i träningsrummen på er? 2-2.
2-2. Här ska vi se. Det är Endurance du får öva. Och du får en 6-10 där då. Karisma 4. Och du får faktiskt köra en... Har ingen vid Endurance grejer. Du får dem där då. Ska vi se. Kan du göra någon skillnad som människa och individ? Nej. Du får väl avla barn då. Det låter hemskt. Men ja, eller så får du plugga Endurance tills vidare liksom. Vad fick vi för rum nu då? Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Water purification. Trevligt. Det behöver vi inte riktigt än. Vi har jättebra med vatten liksom. Så. Så. Och sen kör vi väl då ett mission. Kolla lite här. Oj, du är död. Välkommen tillbaks. Du är död. Välkommen tillbaks. Du är död. Välkommen tillbaks. Du är också död. Välkommen tillbaks. Du är död. Välkommen tillbaks. Och ni är där. Och ni är där. Och då kör vi reach now på er. Varsågod. Jaha. Search the Red Rocket Headquarters. Är det här ert headquarters på riktigt? Det här kommer vara ett jättekort mission. Jag bara känner det på mig. Hej, hej. Ha, finally we meet in person. You've been hounding me forever. It's me, Paula Plumpkin. Och fy fan. The Wasteland toughened me up. Walter is Waltopolis and it's no, it's not here. I faked that info. I led you to kill you. Waltopolis is mine. I'll be the overseer. Oj. Ooh, plot twist. How original. Morons, Waltopolis is in the Shaded Valley and you will never see it. Jag hade fått en hint i alla fall. Det här är alltså människan som vi har letat efter i typ 130 miljarder avsnitt. Det är den hon. Hon är skurk. Men nu får hon smaka. Bam. Ja, du får lite hälsa också. Fire! Hopp, det var lite synd. Ja, ja. Som sagt, snabbt uppdrag var det. Vad har Paula för grejer då? Ooh, en elite armor. Ska vi se, vad gav den då? Heavy Raider Armor, Agility 4 och Perception 3. Ja, du får den. Varsågod, här har en uppgradering. Din skalliga tratt. Sen får ni gå hem då. Jaha, det kändes inte jättevärt. Rare Outfit Recipe dock, det var ju trevligt. Så de kommer tillbaka nästa vecka. Nästa vecka, nästa avsnitt. De nissarna som är på det uppdraget. Hopp, jag blev lite förvånad där faktiskt att det gick så snabbt och letat efter Paula Plumpkin i hur länge som helst och så händer det så där. Man blir ju jätteupprörd. Jaha då. Jag säger god dag då. Då ska vi se, vad har vi här som bråkar? Ni kan ju bort. Ni kan bort. Den sexa tar vi bort. Oh. Well, yeah, I heard you. I heard you, Mr. Mysterious Stranger. Where are you? Where are you? Please, Mr. Mysterious Stranger. Vart är du? Nu är jag så här blind. Nu tar vi rum för rum. Bam, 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 bam. Nej, nu försvann han. Attans bananer. Jaja. Outfit, ska vi se. Advanced lab coat. Vad har du? En advanced lab coat. Och du har, vad är din? 3. Då får du den här som ger 5, varsågod. Och du har en som ger 3. Så då kan du lika gärna få den här som ger karisma också. Jag vet inte vad det ska vara bra till. Sen har vi väl inget intelligensaktigt, nej. Okidoki. Nu ska vi hämta saker där. Och där, tack så mycket robot. Då ska vi se, outfits, bla bla bla. Det kan vara kvar. Det tar vi bort. Det tar vi bort. Är du karisma 4, en clergy outfit? Vi har väl någon som har 3 här, va?
Men det krävs att du är snubbe tydligen. Vad gör du då? Karisma 2. Ja, men om du tar den här då. Karisma, du har maxat din karisma ju. Dun, dun, dun. Dududunk. Dududunk, dududunk, dududunk. Hopp, då har vi ingen användning för den. Det var ju lite tråkigt kan man tycka. Om vi inte har någon tratt här inne. Nej, du var tjej också. Att, elakt att inte kvinnor fick ha prästkostym tycker jag. Men då gör vi så här med dig. Din gamla son, ge mig saker. Collect. Lite junk. Tack, rare junk. 4 stycken rare nallebjörner. Ska vi se. Jag brukar sälja dem. När de är över 5 outfits står liksom bara, kör jag. Då ska vi se. Du, krafta. Gärna ett rare vapen, tack. Vad är det bästa du kan göra? Rusty shotgun 9. 9-13. 9-13 känns ju som en ganska bra double barreled shotgun. Varsågod. Sen tänkte jag på dig. Det är perception som behövs. Endurance tydligen. Hörru, om du hoppar in dit. Ska vi se vad det är. Så ska du få en dräkt som passar dig. Mask. Bang. För att jag tror om vi ger dig. Nej, det kan vi inte. Det var inget. Ja, vi får se. Kan du... Okej, nu ska vi crafta något. Kan vi... just det, vi kan inte crafta den, nej. Men, om vi uppgraderar dig med 12 000 smask. Så kan vi börja göra massa andra saker. Lite bättre dräkter. Tjosan, hejsan. Hopp. Och det är väl ingen då vi kunde göra, eller? Varför kan... för jag har inte pengar till det. Men... jag är inte den som är den. Hörru Tammy. Vet du vad? Den här ger karisma 4. Du behöver inte den. Ja. Utan du får en handman jumpsuit istället. Så gör vi så här. Oj, oj. Nu händer det något. Var gav jag dig? Okej, nu kommer du tillbaka. Din gamla mysteriska främling. Vart är du? Jag blir så trött på dig. Jag hade kunnat lösa min pengasituation, tänkte jag. Tänker att den är på höger sida, men... ibland är han så dold, ni ser han säkert. Och jag bara, jag ser ingenting. Ja, där försvann han. Och han var här någonstans, tror jag. Ja, ja. Men det var inte därför vi... ah, men hallå. Där har vi inga som bor. Okej, forskarlaget in. Rensa. Kör. Tänkte jag, det fattades någon där, men du... mitt elitteam av forskare kommer och bara... nej, nu, din gamla skorpiontratt. Nu ska du få, ser du. Bam, bam, bam. Oj, gud vad du blev radioaktiviserad. Ja, men nu sprider det sig. Nej, men vart då? Ja, ni hade vapen och grejer där i alla fall. Så ni får avsluta det där. Så, tack så mycket. De får experiment, inte dem. Det är jättekonstigt. De här har ju ändå varit delaktiga. Nu glömde jag bort vad jag skulle göra. Det var någonting med en karisma direkt här. Jo. Hej. Vad skulle du säga om att få den här? Smask. Då blir du maxad. Är du maxad utan den? Nej, det är du faktiskt inte. Så då får du max med den. Så, tack så mycket. Bra där. Jag tror vi kortar ner radiotiden då. Nämligen hur lång tid tar innan nästa dueller kommer. Vi behöver ström. Och vi behöver pengar. Pengar har vi nu 300. Kan vi då göra en stycken sån här? Nu ska vi se här. Perception 3. Jag skulle vi ha något... lack 5. Fast det vill vi inte. Här, Perception 4. Har vi några tjej... för det är bara agility här, ninja outfit. Det vill vi göra, tror jag. Ja, det gör vi nog. Ninja outfit. Det låter kul. Det låter kul. Det låter väldigt vettigt att ha. Go. Thank you. Jaha, mina damer och herrar. Då sitter vi och väntar på att de där kommer fram om 5 timmar. Du kommer fram om 6 timmar, 7 timmar, 11 timmar, 12 timmar, 10 timmar. Ja, de kommer då tillbaka till nästa avsnitt. Så vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och om ni inte prenumererar, ja då tycker jag ni ska göra det. Så säger jag tack så mycket för att ni har tittat och hej hej!
där, där. Sätter en ballista här. Vi sätter två ballistas. Vi testar. Nu kör vi ranged. De kör ranged. Ja, men hörru du, inte köra på, inte köra på, inte köra på. Åh, han har den precis i nacken. Skjut då! Ballistatratt.